Hej, Sofia heter jag. Jag är skolbibliotekarie på Adolf Fredriks musikklasser i Stockholm. Och jag är en av de sista skälvande dagarna, för imorgon är min sista dag. Och på tisdag blir jag istället skolbiblioteksutvecklare i Järfälla kommun, vilket är ett jättespännande uppdrag. Men det jag tänker berätta om nu har jag gjort som skolbibliotekarie på AF. Och Adolf Fredriks musikklasser är en kommunal grundskola, årskurs 4 till 9, ligger i Stockholms innerstad. Man har körprofil och man sjunger för att komma in helt enkelt. Man måste sjunga tillräckligt bra. Man har också ett skolbibliotek som man har satsat väldigt mycket pengar på. Man har en väl tilltagen budget. Man har en bibliotekarie som har ett pedagogiskt uppdrag. Jobbar med läsande och skrivande, källkritik, informationssökning integrerat i den ordinarie undervisningen. Det är alltså ingenting som kommer utanpå, utan mitt uppdrag är att jobba tätt tillsammans med lärarna, initiera, driva, genomföra projekt där jag som bibliotekarie och läraren arbetar tillsammans. Och läsande ligger mig förstås varmt om hjärtat och jobbar mycket med det i undervisningen. I årskurs 4, när våra elever är nya hos oss, så brukar jag jobba med bokjuryn. Ett ganska traditionellt sätt att arbeta. Det vill säga jag kommer till klassrummet, presenterar jättemånga alldeles nya barn- och ungdomsböcker. Och eleverna får ett 50-tal böcker i klassrummet som de får behålla där och läsa under en viss period. Och sen har jag släppt det där. Och sen har ju då lärarna valt att, ni vet hur man ska redovisa på olika sätt. Och då har de fått redovisa väldigt traditionellt. De har fått göra en muntlig presentation för klassen. De har fått skriva en skriftlig bokrecension och det har varit sådär roligt. Det här är liksom, man har gjort det förut, det är inte alls så spännande. Och sen är ju läsning väldigt viktigt och det tycker förstås lärarna också. Och då vill man gärna jobba med detta, vill att eleverna ska läsa mycket. Och då tänker man att mycket läsning är bra läsning. Så att man har då sysslat med kvantitativ läsning. Det vill säga vi räknar antal boktitlar vi läser, vi räknar antal sidor klassen läser. Och det här är ju någonting, och så har man då visualiserat det här genom att rita upp boktitlar allt eftersom man har läst i klassen. Men det här är ju någonting som gynnar elever som gillar att läsa och som läser mycket, visualiserar deras läsande. Men elever som inte tycker att det är så roligt att läsa, som tycker att det är svårt och tråkigt, de har ju bara känt sig dumma här. Därför att då har de ju plötsligt jämförts med elever som läser 250 sidor i veckan utan problem. Medan de själva kanske knappt tar sig igenom 50 sidor i veckan. Och det är en ekvation där de framstår som att de inte riktigt hänger med. Det blir väldigt tydligt vem som läser i klassen och vem som inte läser. Och det här kändes väldigt tråkigt. Så jag tänkte att här måste vi kunna hitta något annat sätt att jobba lite mer med lust. Jag arbetar väldigt tätt tillsammans med min IKT-pedagog, Theo Granen-Pyron. Och Theo har alltid uppdrag av mig när han är på mässor, på konferenser, att hålla lite utkik efter grejer som jag gillar. Så när han kommer hem så har han alltid: du Sofia, jag har några grejer som du gillar här. Och en gång hade han en app som hette Aurasma med sig. Och visade mig hur den fungerade. Och så började jag tänka, jag har ju det här med bokjuryn som jag tycker är viktigt, men det blir tråkigt. Jag måste kunna göra det på något roligt sätt. Så då funderade jag lite, bollade lite med Theo och sen så skapade jag digitala boktips. Och det gick till så här att jag precis som förut gick till klassrummet, hade det här bokpratet. Eleverna fick massor av böcker som de läste. Och så fick de i uppdrag att välja en bok som de tyckte speciellt mycket om. Och den boken skulle de berätta om, men på 30 sekunder. De hade bara 30 sekunder på sig. Och har man bara det så måste det vara kort, koncist och kärnfullt. Man skulle tala om vad boken hette, vem som har skrivit den, vad den handlade om och varför alla andra bara måste läsa den här boken. Om man skulle förbereda det här klassrummet, sen skulle man komma till mig i biblioteket och så skulle jag filma när eleverna berättade om det här. Och då skulle det vara engagerat. De var tvungna att kunna det här utantill. De fick hitta några papper och penna med sig. Och så var det bara de och jag. Och så blev det inte det här att alla tittade. Och vi kunde ta om eleven eller jag inte var nöjda. Om det inte riktigt gick fram. Eller du kan lite bättre och jag fick peppa dem. Så spelade jag in det här. Och sen så kopplade jag det till den här appen Aurasma som är kostnadsfri att ladda ner. Jag loggade in på appen, skapade ett konto, skapade en egen kanal och
Jag stoppade in elevernas filmer kopplade till bokens framsida. Så att när jag då hade allting inlagt i appen så kunde jag, om jag hade appen här, så kunde jag föra den över bokens framsida. Och så poppar den här elevens film upp i min telefon. Och det här blir ju en häftig wow-faktor för eleverna. Det var jättekul. Och så var det dags att presentera det här för eleverna. Jag bjöd in till en happening i bibblan. Jag gillar när det händer grejer, när det blir en grej av det, när vi har gjort någonting. Det ska vara lite festligt. Så att det blev röda sammetsduken for fram. Jag dukade upp med de här böckerna som var aktuella. Jag skapade ett bokmärke i programmet Canva, som också är ett gratisprogram, men man kan göra fantastiska saker i. Man kan göra affischer, man kan göra flyers, bokmärken. Canva heter det, och det kommer alldeles strax i skrift också om man råkade missa det. Då skapade jag ett speciellt bokmärke som jag satte i alla de böckerna som var aktuella. Och så fick eleverna komma till bibblan och vi hade fixat så att de hade så att det räckte till telefoner, åtminstone 2 stycken som fick titta på en telefon. Och så fick de gå runt och titta på varandras boktips och de här filmerna. Och det var jättehäftigt. Eleverna bara, oh wow, titta jag kunde, åh vilken bra bok, den där ska jag också låna. Och grejen var att då lyfte ju det här från att vara det här tråkiga presentationen man skulle göra framför klassen inför alla. Man kunde spela in den i lugn och ro. Alla fick se den. Den tog sig utanför klassrummet, ut i skolan, ut i världen. Elever på skolan, andra elever som var mycket äldre och gick i andra klasser kunde titta på den. Och det är ju lite läskigt också. Men roligt. Och man kunde visa upp den hemma för mamma och pappa, för kompisar, för alla andra. Och det här var också då ett sätt att, på ett väldigt enkelt sätt som inte kostar någonting, synliggöra elevernas läsande, deras läsupplevelse. Jag vill fokusera på just själva lusten. Varför det var så roligt att läsa just den här boken. Och när man gör det, jag har också med mig instruktioner till hur man gör såna här boktips, digitala boktips om man vill. Och det finns både för iPhone och för Android. Så vill man ha det ska man komma fram efteråt så får man det. Och då ska man tänka på några saker som att man ska inte ha till exempel otydliga bokomslag och sådana grejer. Så att man ska ha böcker, man ska inte ta med den här biblioteksetiketten för att då kan det inte användas någon annanstans. Det måste vara precis bara den här boken, sådana saker. Och framförallt att dubbelkolla allt i användarläge innan man bjuder in klassen. Det är ett bra tips. Det blev lite hetsigt där på slutet, men det löste sig. Och här är namnen på de här. Appen som heter Aurasma och Canva som är det här kostnadsfria design layout-programmet som jag bara verkligen älskar. Måste rekommendera det jättemycket. Hur jag har jobbat med digitala boktips och happenings kan man läsa mer i happenings som arbetsmetod. Också hur jag har jobbat med att integrera läsning, skrivande, källkritik, informationssökning i undervisningen i bibliotekarien som medpedagog. Och den boken har jag också skrivit tillsammans med Theo som är då IKT-pedagog. Och vill man följa mig på Facebook eller på Instagram så får man jättegärna göra det. Jag pratar mycket skolbiblioteksfrågor av olika slag. Och jag har också med mig en artikel från Biblioteksbladet i våras där man var och intervjuade mig just om hur man gör de här digitala boktipsen och man kan arbeta med det i klassrummet.